Frankie. Hoppa. Och så spånar jag. Hoppa, hoppa, spam, hopp. Nice, vänder jag. Du är spärr eller? Ja, jag är spärr. Ja, ni kör spärr som håller båda två. Ja, fy fan vad bra jobbat ändå. Det är svårt att komma upp där igen. Yeah. En skadad igång. De är två stycken som står och pikar oss. Och en i metro bara, tror jag. Kan du inte spränga metro? Jo, jag ska göra det. Here's the med kit, all right, dude? Håller du på att spränga? Ja. Nu börjar jag. Ja. Mm. En död igång. Ah, han press. Det är ingenting. Han var för dold. Jag dog. Jag kommer. Har du sprängt sönder metro? Jag vet inte hur. Ja, jag vet var han skjuter ifrån. Here's your medkit. Jag ska kolla om jag kan få ut han. Pick up the first aid. Ah, han fick mig med magnum nu. Fast det är bara bra. Det går inte framför mig. Ja, ja, men alltså du gick precis framför mig så han kunde göra en double. Han fick mig med magnum. Fattar det, one shot mine. Ja, jag fick en in i gången. Jag granatar. Träff innen. De är inte ja, en direkt där, akta granaten. Nej, jag dog på vänster. Nej, ditt vapen är för långt uppe, jag kan inte ressa det. En pusha gång, ja. En pusha gång. På Grosvall. Ja, vi får börja. Vi får titta noga. Telefon såg jag ingen. Det är ingen karta. Jag kastar karta. Vid karta här. Nej. Ingen ljud vid karta. En vänster om metro. Ingen direkt här nära heller. Ja, det... gör det. Ja. Eller. Ingen ljud i telefonen eller? Ska gå båda? Ja. Telefon. Ja, du menar... Ja. Ja. Står där bakom, ja. Jag slut. En lång bakom. Nej, han fick mig. Bra, bra. Nice. Då pushar vi igången. Hey, here's your med- en ska död igång. Han restade. Metro död. Kom igen. Pusha. Take the med kit there. Ja, han fick mig. Fick rensa dem här. Eliminated. Bra. Ta bossar. Jag tar bank. Ja, vi tog varann. Eliminated. Så bra, han bra. Inte spanade om på han. Du går hoppa ner i spärr, Frankie. Du kan. En död nära metro. Höger här vid bank. Ja, jag spanar dig, Scar. De rocket här. Jag fick en. Ressan. De ressar och granatar. En in. Död. En till. Skadad. Nej, ja. Död. Gå ut vänster. Nej! Eller mätta. Bra. Ressa inte. Låt han framme. Bra, jag går ut vänster. Två stycken. Ja, vi kan bara pika vänster. Ja, då spanar jag på dig då, Skar. Skar. Den.
Ja, där kommer en ut här på högen. Gick han in ut igen? Vi är fast nu alltså. Nej, ni bussar. Ja. Han kan ju bara smoka ut. Nej, inte bussen, inte smokad. Ska vi springa långt till höger, Oskar? Buss död. Okej. Kör ni det. Jag håller ryggen. Jag tror hon kan ha restat vid bussen. Kan vi gå upp i byggnaden? Ja, det har de gjort. Jag dog från buss. Pick up the first day. En kommer vita bil. Spottad. Jag spannar dig då. En kommer in här bakom. Han är död. Ska vi pusha ut bussen då, Zeta? Ja. En död. En är vid buss. En är vid... Kan du pika han, Skar? Du kan nog skjuta han där uppifrån, Skar. Nej, ingen i buss. Jag går och kollar ryggen, för de är intresserade av rygg, tror jag. Ja, det är en under det. Eller, ja, jag fick en där. Fan vad nice. Jag vet inte, jag chansar. Jag tog en här. En går höger. Bra. Pusha nu. Det kommer en från deployment, eller fick ni han? Jag håller koll vänster. Jag tog en här på höger. Det är flera här på höger. Okej. Okay. Nej, de två pers på höger nu. Eller ja, ja. Mot dig. Nu kommer den. Fick en. En går upp. Höger byggnad. Jag har spottat han. Han är borta vid bilarna. En kommer vid mitten. Han går mot buss. Ta koll bussen där. Jag håller koll buss. Död buss. Han är ensam, de andra kan ju inte spåna på honom, tänk på det. Nej. Ja, de kommer upp mitten nu, många nu. Mitt död. Det är många mitten. Här. Nice. Ja, nu måste jag kolla reprisen på när jag fick han i bussen alltså. Den var sjuk. Han sköt där, så jag bara sköt rakt genom plåten och fick han. Jag visste inte att man kunde skjuta igenom de där dörrarna.